bröd. Caféet Rockiljongen på Repslagargatan i Motala. Här kan trumhinnorna få sin rejäl omgång en fredagkväll. Till exempel då Oscar and the Crazy Men. Don't suffer. Så det här är ju ett jättebra ställe att vara på. Det är liksom man träffar folk och massa grejer. Så det här är väl i princip det stället man hänger mest på om det liksom blir någonting. Det är bra, så man träffar ju folk och så. Vad är det för folk man träffar då? Nej, så det kommer ju typ alla möjliga. Så det är jätteroligt att vara här. Från skolorna i Motala eller? Ja, typ. Det är högstadiet vi snackar om då eller? Nej, alltså det kommer ju från gymnasiet också så. Är det en schysst blandning? Ja, herregud ja. Det är jättebra. If you fall I will catch you, I'll be waiting time after time. Fall I will catch you, I'll be waiting time after time. Det är trevligt, mycket folk och mycket trevliga människor. Det är rätt musik man lirar. Ja, vi sjunger ju så. Ja. Det gör ni i vilket band då? Nej, vi springer band, vi typ det, det är bara vi två, Lina och Helena heter vi. Vad är det för stuk ni har på ert låtval? Ja, allt möjligt. Det är lugn. Jag tycker det är så lugna låtar. Ja, det är fina. Ska det vara en lite laid back stämning här eller? Jag tycker det ska vara blandat. Ja, både det är mycket blandat, ja. Det är mest så här. Ibland är det med typ rock. Hårdrock och sen så kommer det kanske in en liten lugn melodi där i mellan. Ja. Det är fint där. Det passar här inne. Mm. Hittar folk hit som inte går i kyrkan? Ja, ja. Mina kompisar går inte så i kyrkan. Eller våra kompisar. Ja, massor. Det kommer så massor. De kommer hit. Mm. Det är bra ställe. Ja. Fast det är drogfritt. Ja. Ja. Fast många försöker komma in men det går inte så bra. Nej, det är tur att de har tisterna. Ja. Bra med alternativ. Ja. Det är inte bara supa. There's just too much that time cannot erase. When you cried or wipe away all of your tears. When you scream or fight away all of your fears. I held your hand through it all of these years. But you still. Vi gör det här ihop med ungdomarna som är med och planerar. Vi kör 3-4 gånger per termin och håller på med Rockiljongen nu. Vi började nere på MIF-paviljongen för ungefär, kan det vara, 4 år sedan. Och sen har det rullat på. Vi brukar ligga på mellan 120-160 ungdomar en fredagkväll. Och vi tror att det är bra att ha såna här saker att erbjuda ungdomarna. Det funkar inte bara att gå runt och säga att ni får inte dricka öl, utan vi vill ha något att erbjuda istället. Och just drogfria arrangemang fungerar väldigt väl i Motala. Ja, vi har nog varit ganska lyckade med mycket grejer. Vi gör ju de stora grejerna i sporthallen och så här. Och sen försöker vi få till såna här mellangrejer och nyligen börjat med musikcafé för gymnasiet på Lilla Hem. Det blir 2 gånger den här terminen och sen håller vi på att spåna på lite andra grejer. Och till sommaren blir det också mycket grejer. Så att vi ligger på. Hur viktigt är det här arbetet i kampen mot drogerna? Jag tror det är jätteviktigt att vi erbjuder ungdomarna något vettigt att göra. Och speciellt när de får vara med och planera och vara delaktiga ordentligt själva, så blir det viktigt. Men vissa menar att politikerna här i stan ser inte, uppskattar inte det här arbetet. Alltså, jag tror att det är svårt att visa på vad förebyggande grejer betyder. För har det inte hänt någonting, då är det ju svårt att visa vad som skulle ha hänt. Men
Jag tror att det är jätteviktigt att vi erbjuder saker och inte bara går omkring och förbjuder. Om jag hör hennes hjärta sakta slå, bara